Okej, då välkomnar jag alla igen här och välkomna också Emilia Hagberg som är med nu i samtalet. Det tycker jag själv att det var mycket intressant som kom upp i de här presentationerna. Och det man kan väl säga som kom upp i alla är ju dels det här med prissättningen. Vad faktiskt de faktiska kostnaderna för parkeringar är. Och också hur stora områden i staden som faktiskt används för parkeringar. Som du sa Emilia, det är 1,5 gamla stan bara i Stockholms innerstad. Men också just hur det faktiskt ganska på ett effektivt sätt hur man kan jobba med att förändra folks användning av bil. Genom att föra en aktiv parkeringspolitik. Men jag tänkte rikta mig till Emilia först och fråga lite om det var något speciellt som du snappade upp i samtalen. Ja, det var ju väldigt intressanta föredragningar som ni hade alla tre. Jag tyckte att det var väldigt, väldigt tydligt att det här helhetsperspektivet från allihopa, att det behövs ett helhetstänk. Att det inte går att tänka en del av parkeringspolitiken eller en del av planeringen separat. Sen det här med kostnaden för parkeringsplatser, det blir ju tydligt. Det är inte första gången jag hör det, men det blir tydligt när man ser det igen och varje uträkning gör det så otroligt påtagligt. Men en sak som man särskilt noterar, det är ju det med Göteborg när man pratar om det här med jämställd avståndet. När man börjar tänka att det kanske ska vara lika nära till bilen som till kollektivtrafikstationen eller spårvagnen i Göteborg då, eller tunnelbanan i Stockholm. Eller bussen. Att det är så självklart att bilen ska vara väldigt nära, men det kan vara lite längre till kollektivtrafiken. Börjar man tänka att det ska vara lika långt, då blir det ju något helt annat. Och det kan ju vara revolutionerande. Verkligen. Tänkte också på Jan. En fråga som ofta är ett argument för att man då ska ha mycket parkeringar är just att gynna handeln. Och samtidigt så vet jag till exempel i Oslo så har man gjort utredningar där man har haft gratis parkering på helgerna, men att det visar sig istället att den genomsnittliga parkeringstiden ökade med 30%, och därför så blev det inte så många mer som hade möjlighet att parkera. Tänk om du har något mer att säga om det? Ja, det akkurat den casen där, det var ett politiskt vedtak att man ville ha kunder in på lördag och det skulle vara gratis parkering. Poängen var ju att det var de ansatte i butikerna som fyllde alla platserna, körde bil in, och kunderna fick ju inte parkera det helt. Så detta experimentet varte inte så väldigt länge. Men vi har undersökelser från Trondheim i Norge där man har prövd att evaluera, för näringslivet menar att bilkunder har större köpkraft än andra kunder. Och jag syns ju det är lite rart då, när man har brukt så mycket pengar på bil, har man då något igen att handla för? Vi andra, vi kan ju hoppas gå och handla pengar på att handla. Men detta näringslivet i de butikägarna i centrum i Trondheim har brukt det som ett argument för att de vill ha höga parkeringsavgifter i centrum. Fordi de vill ha in många bilkunder. Och där har vi det paradoxet. Höga avgifter ger stor turnover, det ger ju fler. Det ger ju egentligen mer biltrafik. Men vi får i alla fall in de kunderna vi ska ha, och kanske det är bättre än att ha de till att köra långa vägar till externt köpcentrum. Men du har dessa dilemman i en helhetlig politik. Jag fick också ett spörsmål här för en dag. Hur långt är folk villiga till att gå från parkeringsplatsen? Och jag ser det i utgångspunktet 0 meter. Så kör de dit till ingångsdörren och letar ett plats, och så letar de, och så går de från där de finner parkeringsplats. Man är villig att gå så långt som man må. Och detta måste styras på en helt annan måte. Folk startar inte bilturen hvis de har en förväntning om att de finner en parkeringsplats vid målpunkten. Då kör de ett annat ställe där de har den förväntningen. Så igen, viktigheten att styra detta. Tack. Jag tänkte också med Anders Roth. För nu har ni tagit fram den här parkeringspolicyn, och du pratade lite om hur ni började liksom införa den också. Men vilka är de största utmaningarna i själva införandet av policyn nu? Jag tror det är att kommunicera med all, till exempel det kan vara näringsföretag och överhuvudtaget de som ska använda den här i Göteborg, för att det blir så lätt att de här skeva bilderna kommer ut i pressen, att nu är det här ett dråpslag mot
mot stadslivet i Göteborg, att det blir skeva mediebilder som inte stämmer med vad vi har tänkt oss egentligen och vad planerna är och vad som faktiskt kommer att hända. Och då tror jag det är viktigt att titta på vilka allianser kan man ingå då. Vi har ju till exempel ett bra samarbete med fastighetsägarna i Göteborg. Vi har under årens lopp gjort gårdsgator och fortsätter göra det i Göteborg. Det innebär egentligen att vi tar bort parkeringsplatser från centrala gator och bygger en miljö där det är fortfarande är okej att köra bil, men inte många som gör det längre. Det är fler som går och cyklar på de här gatorna. Och handeln tycker det här är bra för att det ökar fastighetsvärdet, det ökar omsättningen i affärerna. Så fastighetsägarna är med och betalar halva upprustningen. 100 miljoner kronor har de betalat hittills. Så de vill, det är de som driver på. De har mer ekonomi än det här än vad vi har. För de inser värdet av det. Så det är en sån bra allians att hitta då. Att, och det har ju mycket att göra med parkeringspolitiken där. Mm, verkligen. En sak som ingen av er nämnt är ju själva ett jämställdhetsperspektiv på parkeringsfrågan. Jag tänker att det är, man vet ju att det är fler män som har bil till exempel. Och så. Är det någon av er som har någonting att säga om det, som hur ni tänker kring det? Ja. Ja, Emilie, börja. Ja, det är ju en kanske lite teknisk fråga så, men när vi har ju funderat lite på det, just med trygghet på parkeringar är ju viktigt, speciellt för kvinnor då som upplever det otryggare, till exempel med parkeringsgarage vet vi. Om vi vill få till stånd den utvecklingen så måste vi tänka extra mycket på det, tror jag. Mm. Emilie? Ja, stadsplanering och ja, i allmänhet, men trafikplanering i synnerhet utgår ju väldigt ofta från ett liksom manligt perspektiv. Inte minst därför att bilåkande och biltrafik och bilinnehav är ju mer män som använder sig av. Bilen används mer av män. Män äger bil i större utsträckning. Malmö stad gjorde ju en analys av resmönster mellan kvinnor och män och kom fram till att bara den ytan som man skulle vinna i Malmö på om män åkte lite mer som kvinnor, reste lite mer som kvinnor, det var motsvarade 200 Möllevångstorg. Och det är alltså en liksom vinst i vad plats man skulle kunna använda. Och det är ju ett perspektiv på trafikplanering. Jan, du vill säga något? Nej, det jo, finns ju exempel runt i världen att parkeringshus har egna etager till kvinnor. Kvinnor är nervösa för att vara i parkeringshusen. Så de, men kanske vi borde snacka om att kvinnorna ska få parkera på gatan och männen kan få parkeringshusen. Det var kreativt, tyckte jag. Jag skriver ner det. Jag tror det finns lite en generationsfråga i det här också. Jag tror att den yngre generationen idag som växer upp är mindre intresserad av egen bil än den äldre generationen. Jag tycker att det är ganska tydligt faktiskt. Och man ser ju när man tittar på hur överhuvudtaget hur generationerna skiljer sig åt, så har ju det här med materiellt ägande är ju mindre viktigt idag överlag för många. Jag tror att det där kommer i bilen också, plus också att miljömedvetandet kommer väldigt starkt. Så jag tror det är livsfarligt om man springer på som förr när mönstren för hur vi lever och hur vi vill ha ändrar sig. Mm, verkligen. Innan från publiken så vill flika in med en fråga. Där har vi en. Ska få en mikrofon här. Hej. En fråga till Jan var det. Hej. Och apropå det Anders sa nu, du sa i början att när Baltikum till exempel utvecklades och så, nej gör inte så här, gör inte som oss. Finns det något exempel på någon som har hoppat över den här bilanpassningen? Och hur lyckades man med det i så fall? Nej, alltså, min fråga är, går det överhuvudtaget? Ja. Det, ja. Nej, jag tror inte det. Jag vet inte om något exempel på det. Och jämföra det vi upplever nu av problem och framkomlighet, som det är väl ingenting mot det man efterhvert vill uppleva i utvecklingsland som India, Kina och så vidare. De vet inte vad de går till. Och det, men detta är det som jag syns är det stora dilemma. Det är ju så mycket av världsekonomin som är avhängig av bilproduktion och allt som har med bil att göra. Jag tror att man ska börja tänka på sysselsättningen i Sverige, liksom ambulansetjänsten, asfalt, bygging, anlägg, allt närmast har med transporten att göra.
är väldigt intressant och bilproduktion därefter. Men nej, jag tror att detta är något som synes ju användligt. Vi har kommit där att vi ser att vi måste nu. De andra är bara på väg ut i olyckan. Där. Jo, jag var i Oslo här förra sommaren och parkerade. Det var väldigt lätt att få en parkeringsplats i city i Oslo. Men när jag stod där över natten och tror jag stod 10 minuter för långt på morgonen, då var det också väldigt lätt att få en parkeringsbot. Vi har ju avreglerat parkeringsövervakningen här och har 2 privata företag som har tagit över stadens parkeringsytor. Och vad jag har fått höra så finns det ett mål att man ska se till att 50% parkerar rätt. Men det verkar inte så att man har marknadsanpassat på det sättet som de privata bolagen styr över, att man ska få in så mycket pengar som möjligt för de som parkerar fel. Så jag bara tänkte höra hur det verkligen ser ut i Oslo och fråga om det finns några planer för att ändra mer marknadsanpassa parkeringen här, parkeringsförvakningen här i Stockholm. Nej, jag vet inte vad jag ska säga. Oslo, det är ju 2 olika övervakningssystemer. Det är det kommunala som har på de offentliga platserna och lite till. Och de säger att deras uppgave det är att passa på miljö, trafiksäkerhet och framkomlighet för kollektivtrafiken. För de övervakar på gatan. De privata, de övervakar utanför gatan och det är rent businessorienterat. De ska tjäna pengar, det är höga avgifter, också när parkering är fel och är för länge, men det är också dyrt att stå. Och de har ju tillpassat sitt system också till marknaden där parkeringshusen är så dyra att det alltid är ledig plats. Det är inte något problem att finna parkeringsplats i Oslo. Så man kan behovet tillpassas ju, eller efterspörseln tillpassas väldigt fint. Men eller ska jag inte svara något på ditt spörsmål? Jag kan ju försöka svara någonting om hur det är i Stockholm. Jag är också vice ordförande i Trafik- och renhållningsnämnden, även om jag som oppositionspolitiker inte styr över precis vad som kommer den närmaste tiden. Så som jag uppfattat det, ni får rätta mig om jag har fel, ni som kommer från trafikkontoret här i publiken. Men idag så är det ju uppsatta mål om hur i Stockholm om, liksom, för hur felparkerings, ja, hur många bilar som får vara felparkerade eller hur många som ska vara rätt parkerade. Och det är också det uppdraget som då övervakningsföretagen får. Men det finns inget bonussystem i den meningen att lappar man fler får man fler eller får man mer pengar. Jag tror inte heller att det är den vägen man ska gå. Däremot ska ju målsättningen vara högt ställd, och den är för lågt ställd idag. Det vet alla som har cyklat på en cykelbana till exempel, där det allt för ofta står en parkerad bil. Det tyder ju på att, det, att övervakningen i den meningen inte är tillräckligt ambitiös eller högt ställd. Är det någon mer publiken? Ja, där.